Ja, god morgon på er allihopa, som vanligt. Idag är det lite stökigare väder, snön faller igen och så det växlade från en härlig vårdag igår till ett lite stökigare vinterväder idag. Men det är så här på våren då. Och det jag tänkte göra nu är att bjuda in er då till myntmässan nu på lördag som anordnas av Sigtuna Myntklubb. Och adressen på den här är Kunskapens hus, Vikingavägen 2 i Märsta. Jag kommer att lägga in kontaktuppgifter, adresser och karta här i filmen också. Och mässan håller på mellan 10 och 15 då på lördag. Och det är en relativt stor mässa då. Det är väl, ska jag säga, kanske ett 30-tal utställare, mynthandlare, auktionsföretag, föreningar och enskilda föreningsmedlemmar och privatpersoner som ställer ut av sina samlingar och sitt sortiment då. Och då kan jag ju så här vända vården för, men vad ska man släppas ut en lördag för när man kan ligga och ha det så mysigt i sängen? Varför ska man gå på en myntmässa då? Det är kanske inte självklart att man ska gå på en myntmässa. Och det finns ett antal, enligt mitt förmenande då, goda skäl till att gå på en myntmässa. Kanske det viktigaste skälet är att du på en och samma plats, på en och samma gång, kan ta del av ett stort uppdukat smörgåsbord från alla möjliga aktörer då. Och det gör att du ganska snabbt och lätt kan få en överblick av vad som bjuds ut på marknaden på ett och samma tillfälle. Du har möjlighet att gå runt i lugn och ro och jämföra priser och klämma och känna och diskutera och resonera med de olika aktörerna, både utställare, arrangörer och andra besökare. Dessutom är det ju så där att på den här mässan och på många såna här föreningsmässor så har man ett så väldigt, väldigt, väldigt attraktivt entréerbjudande. I entrébiljetten så ingår kaffe och smörgåsar till självkostnadspris. Typ, ja, jag tror att entrén kostar 20 eller 50 kronor och du får smörgåsar, kakor och kaffe, det är priset då, va? Och det ska ju då jämföras då med de kommersiella stora mässorna på hotellen, där en kopp kaffe kostar 60-70 kronor och en smörgås kan kosta 150 kronor då, va? Utöver själva entréavgiften till mässan då. Så att i och med att det är en samlarmässa som är ideellt arrangerad då, så är ju det här också kanske ett skäl nog att komma dit. Jag tror också att det ingår varmkorv med bröd då, så att det finns smörgåsar, varmkorv med bröd, kaffe, bullar och dricka då, va? Så att det är ett man kan sitta ner i lugn och ro och smörja kråset då, va, för praktiskt taget inga pengar alls då. Så att du har smörgåsbordet där du kan ta del utav allt som finns på marknaden idag. Från medeltida mynt, antika mynt, svenska mynt, sedlar, polletter, medaljer. Och i lugn och ro, som jag sa, gå runt och knåda, stoppa ner fingrarna i den här numismatiska myllan och bara liksom njuta utav den här tillställningen då. Vi har också auktionsföretag på plats. Om du är där för att sälja på auktion, du kan ta kontakt med MISAB då, Dan Karlberg som är där. Diskutera förutsättningarna för en inlämning då, va. Men utöver allt det här då, så är det ju också ett fantastiskt tillfälle att uppdatera sina kunskaper. Här finns också den så att säga samlade, ja, kanske inte alla, men en stor del av den samlade eliten inom myntsamleriet och numismatiken då, med där vi gemensamt då besitter en enorm erfarenhet då. Och har du frågor inom alla möjliga och omöjliga områden så kan du ställa frågan till mig eller någon annan av mina kollegor. Kan inte jag svara på den, så kan jag alltid anvisa dig till någon av mina kollegor som jag vet är expert på det här då, va. Och självklart så finns jag på plats då.